Bengt-Olof Johansson säger: konst handlar för mig om idé och idéns uttryck. I rådhuset är lagen, i stort L, så framträdande att dess innebörd går förlorad. Min tanke är att fokuseringen på askkoppen gör detta förlorande tydligt. Vad tycker du om den här utställningen här på rådhuset? Jag tycker att initiativet är väldigt trevligt. Det är väl så att jag, när jag hörde det först, så var jag lite tveksam och tänkte, hur ska det gå i vårt rådhus då med detta? Men sen när jag sett det och sen när jag fick tala med er innan, så tycker jag att det var en väldigt trevlig och god idé. Du tycker det tillför någonting? Vad sa du? Tillför det någonting? Är det någon som lägger märke till att det... Ja, det är ju inte någon konst som är sådär väldigt påträngande, det kan man ju inte säga. Men det är flera som har kommit och frågat om den och lagt märke till den. Men sen kan man ju tänka sig att det hade varit, och det hade jag kanske tycker om, att den inte är för påträngande. Utan att det mer är någonting som är lite, vad ska jag säga, mjukare och passar in i miljön. Ja, jag hoppas att människor har uppskattat det och att det också kan vara en hjälp för alla unga konstnärer. För det är väl ändå lite kärvt ibland, kan jag föreställa mig. Eva Lövdahl. Eva Lövdahl är född i Göteborg. En stekhet midsommarafton 1953. Hon levde sina två första år på Gyllenkungsgatan i Johannebergs församling, hennes födelseort. Efter havererade planer på en jorden runtresa skriver Eva Lövdahl 1972 in sig på Göteborgs universitet. Där tar hon 64 poäng och flyttar sedan till Stockholm. Eva Lövdahl har varit verksam som konstnär under 80-talet och har deltagit i 48 större och mindre utställningar i in- och utlandet. Jag tycker kanske inte att de passar här egentligen, och det är nog, jag tror att det är väldigt få människor som förstår att de har ett budskap och typ konstverk. Men å andra sidan så är de ju så stora så att man lägger märke till dem. Och jag tror att de ställer då frågor till människor. Så, Har du mött den här reaktionen? Ja, alltså den vanliga reaktionen är att det är egendomligt och fult. Det kan man ju säga. Va? Ganska dystra när man har sett dem några dagar, va? Och formen och de här öppningarna har påminnt mig lite om såna här bunkrar eller skytteskydd eller något sånt där. Man kan nästan vänta sig en kåpis tittar ut i ett sånt där hål. Så att de har en ganska dyster inverkan. Men jag tycker inte de... Om meningen med ett konstverk är att man ska bli lite berörd och fråga sig saker, så i den meningen har de fungerat. Det är inte alltid att konst ska vara vacker. Paperpool International Corporation. Det är en företagskoncern som marknadsför och säljer bland annat den så kallade paperpoolen.
Denna består av ett rum fyllt med papper av bästa kvalitet. Meningen är att den som har råd att investera i en paperpool ska kunna ha en i hemmet och använda den som avslappnings- och rekreationslokal. PIC, förkortning av Paperpool International Corporation, är inte bara en pastisch eller ironi, utan också ett realkoncept. Jämför man PIC med ett modernt företag är skillnaderna koncentrerade till finanser och ursprungligt syfte. PIC är samma sak som Volvo, minus bilar och andra fysiska produkter. Kuba, minus land och folk, eller livets ord, plus maskiner och politik. PIC är inte bara en kommenterande spegel av den postmoderna industrialismen, utan även en percepter av trender, religion, politik och annat samhällsbyggande. Anledningen till att just PIC presenteras på en konstutställning är företagets kvaliteter som konst betraktat. I PICs fall skapas betingelser som lockar till tolkning. På Valhallabadet presenteras en del av Paperpool International Corporations fritidsprogram. Reaktionen på det här konstverket? Ja, min reaktion var väl först när de kom hit och ställde upp det att varför ska de få ett spel här i foajén? Jag trodde ju först det var ett spel. Men då förklarade ju den som satt upp det att nej, det är ett konstverk. Och ja, man kan ju inte bli förvånad över någonting mer. Det är klart att var och en har sin åsikt vad är ett konstverk. Picasso har sin och andra har sina. Och sen är det så att en del människor tycker det är fint och en del tycker det är hemskt och andra tycker det är fint och det är hemskt. Jag kan inte klassa det som ett konstverk, men det beror på att jag är amatör när det gäller konst och sådant. Men däremot, det är, jag tycker det är en rolig sak som kallar man för konst och kanske en del gör det. Eller andra kallar det för någon leklåda. Men mött några andra reaktioner här? Är det någon som ja, jag har hört många reaktioner och här har folk. Här har till och med folk stått och gapskrattat åt. Och det finns en del andra som har stått och tittat på det och pratat lite grann sinsemellan allvarligt. Så det är väl så att när det är ett extremt föremål som detta här så går idéerna isär vad det kan vara för någonting. Och funderingarna på vad det kan vara går också isär väldigt mycket. Så ser jag det. Måns Wrange från Stockholm har skrivit ett utdrag ur en intervju han gjort med sig själv, alltså Måns Wranges intervju med Måns Wrange. Måns Wrange 1. Din installation Revolution på Saluhallen antar jag refererar till Jean-Michel Dufous avhandling om representationens diskursiva inficiensturbulens i maktinfiliativets retoriska halvfiguration. Måns Wrange 2. Nej, jag valde ordet revolution. Därför är det så bra ut, rent topografiskt alltså. Jag har alltid varit svag för stora R i kombination med U och N. Nåja, om vi går över till själva installationen så erbjuder den ju en mängd implicita meningsproducerande tolkningsalternativ. Jaså? Jo visst, tycker du inte man kan se installationen som ett blottläggande av maktens ideologiska processer i representationen? Eller som en språkkritisk utläggning om tecknets tömning på mening? Eller kan man inte rent av se de olika logotyperna med ordet revolution rent visuellt? Alltså som abstrakta tavlor där bokstäverna bildar olika geometriska mönster.
jag vill ogärna förstöra en så intressant fråga med ett svar. Alltså, jag tror inte vi kommer så mycket längre. Tack för intervjun. Vänta ett tag. Ska du inte fråga mig om vad jag anser om det världspolitiska läget? Hon sprang ett tyst. Ja, jag tänkte inte någonting. Jag visste inte alls vad det var för någonting. Och jag tycker mer att det ser ut som ett fotografi. Mm. Är det någon annan som ser det eller? Några reaktioner? Nej, det, ja, de reaktioner jag har hört så är det ju samma som jag har. Mm. Jag undrar vad det är för någonting. Har du någon idé med konst i Salöhallen? Jo, det tror jag säkert att det är. Det är bara frågan om det är den sortens konst som ska hänga. Mm. Vad tycker du? Ni har ingen konst här va? Det finns ingen... Hela hallen är ju konst. Mm. Men inga tavlor eller nej. Något sånt, nej. Inte. Du har inte sett de andra ställena eller? Nej. Ernst Billgren från Göteborg presenterar sig sålunda. Längd 180 cm, vikt 80 kg, hårfärg blond, ögonblå. Fritidsintresse, titta på tv, idrott, innebandy, oslagbar i ishockeyspel. Började som rockstjärna men sadlade om. Något av en dådis. Har gjort det politiska måleriet till sitt varumärke. Favoritmat, smörgås. Gift, barn, röker ej, dricker ej, vegetarian. Favoritfärg, grön. Hade du sett det här innan eller? Ja. Använder du det? Ja, jag har ju sett det ett antal gånger. Ja. Har du några tankar runt det? Ja. Det var som jag sa innan, jag trodde väl att det kanske skulle vara lite flera delar och göra lite större massiva intryck i ingången. Det är entrén än vad det kanske gör, men det är ju ingen tvekan om att man lägger märke till det. Har du hört några andra reaktioner från folk? Inte något? Nu rör inte jag mig huset så här dagligen, det är mest möten och sammanträden. Vad tycker du om där visas sån här konst, sån här miljöer? Ja, det tycker jag är fint. Ni har mest målningar här. Ja, det kanske det är den synpunkten som jag kan lämna som är viktig. Jag tycker att Folkets hus levande görs och det är roligt att ni har tagit kontakt med oss. Jag tycker att det ska stå öppet för den här typen av verksamhet. Tycker du att det gör sig bra där då? Livar upp det? Ja, det är klart att det ska stå där folk passerar och jag tror att om ni kommer tillbaka om ett år så har vi fräschat upp entréerna så att det ska bli ännu bättre i fortsättningen. Men du har inte varit runt på de andra ställena då? Nej, jag har inte. Ja. Fortsätt.
komma med synpunkter om konst? Är du konstintresserad? Ja, jag har väl ibland varit på konstmuseet och lite följer kanske mest i recensionerna. Tycker väl, om jag då representerar Folkets hus, att konsten har då ändå betyder ändå väldigt mycket för människor. Jag tycker det är viktigt att vi får en balans mot de här tekniska resonemangen. Att samhället får inte bara bli det tekniska samhället, utan måste också inrymma konst och litteratur. Och, ja. Hur fungerar Folkets hus? Köper ni in konst eller har ni ja. Det som ni har här inne? Är det... Ja, vi har det som hänger idag, det är inköpt. Mm. Men vi är ju inte främmande för att också hysa utställningar i olika former. Mm. Hege Lönne från Oslo. Utbildad i Warszawa, arbetar i betong. En blandning mellan kyrkor och fabriker. Mellan humor och allvar. Mot det patetiska. Vi befinner oss på Arbetsförmedlingen här med Anita Hultberg som arbetar här. Du har fått reformkonst på din arbetsplats av Hege Lönne som bor i Oslo. Och vad tycker du om det här? Jag tycker det är jättefint att kulturen kommer ut på arbetsplatserna. Och Heges konst tycker jag är fin också. Mm. Tycker du den tillför någonting här i den här miljön? Ja, det här är ju väldigt stora lokaler. Och vi jobbar ju för att kulturarbetare ska komma ut, att man liksom får mer och mer arbetstillfälle och att folk tänker på kulturen. Mm. Så jag tycker det är ett fint initiativ. Mm. Har du mött några andra reaktioner? Ja, det finns också, men det finns det alltid. Det finns både positiva och negativa. Men det är många som har sett det och reagerat över det, att det finns här, eller går de förbi det? Det är många som tycker om det också. Mm. Och, ja. Ja. Jag vet inte så mycket mer att säga. Jag har ingenting personligt om konstverket. Ja, det är roligt. Det är roligt när det rör på sig så här. Det är väldigt fina bussar. Bra, det är en bra. Men det är en bra.
Ja, jag får hälsa er hjärtligt välkomna till Reform Subbau Project 1988. Mitt namn är Christer Gustafsson och jag ska fungera som en liten vägledare mellan de olika utställningslokalerna här i stan. På era sittplatser så låg det dels en katalog och dels en liten informationsbroschyr, kan vi kalla det för. Och om ni tittar på den andra sidan i informationsbroschyren så ser ni att det är en tidsplan där. Men som ni ser där så är vi redan lite försenade, så att på samtliga de tiderna så kan ni lägga på 15 minuter. Så håller vi det schemat resten av dagen. Rekord när det gäller glasstrutsförsäljning är från slutet av 50-talet då IFK och ÖIS möttes i ett derby. Och han ville minnas att det var ungefär 15 000 strutar som gick åt just den kvällen. Annars så kunde man tro att det skulle vara någon av Ingo Johanssons boxningsmatcher som skulle ha den största försäljningen, men tyvärr så var det inte lika varmt vid de tillfällena. Jag måste gå ut här på bordet.
Vi fick information också på lastrekordet från 1952 från Ullevikiosken. Det är 15 000 strutar. Det är en
var massa människor det var. Ja, jag får hälsa er hjärtligt välkomna till Reform Subbau Project 1988. Mitt namn är Christer Gustafsson och jag ska fungera som en liten vägledare mellan de olika utställningslokalerna här i stan. På era sittplatser så låg det dels en katalog och dels en liten informationsbroschyr kan vi kalla det för. Och om ni tittar på den andra sidan i informationsbroschyren så ser ni att det är en tidsplan där. Men som ni ser där så är vi redan lite försenade, så att på samtliga de tiderna så kan ni lägga på 15 minuter. Så håller vi det schemat resten av dagen. Thank you.
rekord när det gäller glasstrutsförsäljning är från slutet av 50-talet då IFK och ÖIS möttes i ett derby. Och han ville minnas att det var ungefär 15 000 strutar som gick åt just den kvällen. Annars så kunde man tro att det skulle vara någon av Ingo Johanssons boxningsmatcher som skulle ha den största försäljningen, men tyvärr så var det inte lika varmt vid de tillfällena.
Vad massa människor då? Vi har skrivit 5 prov på 2. Vi är inga unga.
Ja, jag får hälsa er hjärtligt välkomna till Reform Subbau Project 1988. Mitt namn är Christer Gustafsson och jag ska fungera som en liten vägledare mellan de olika utställningslokalerna här i stan. På era sittplatser så låg det dels en katalog och dels en liten informationsbroschyr kan vi kalla det för. Och om ni tittar på den andra sidan i informationsbroschyren så ser ni att det är en tidsplan där. Men som ni ser där så är vi redan lite försenade, så att på samtliga de tiderna så kan ni lägga på 15 minuter. Så håller vi det schemat resten av dagen. Jag tänkte även mellan de här olika platserna dels ge en liten information om vart vi är på väg och den konstnär som Men diverse stridigheter gjorde att han inte kunde bygga som han hade tänkt direkt, utan det dröjde ända fram på 1930-talet och den tillbyggnaden kom till. Och vad man kan säga om den var att fram på 30-talet, när den stod färdig, så var det väldigt mycket rabalder om den, för att de göteborgarna tyckte det var bland de mest vansinniga de hade sett som hade tillkommit här i stan. Men idag så är det kanske en av Sveriges mest kända byggnader, och det är arkitekturstuderande från hela världen som kommer till Göteborg enbart för att titta på just den här tillbyggnaden. Ja, som sagt, jag skulle läsa lite grann om varje konstnär också, och de har fått göra en liten kort beskrivning av sig själva, så jag tänker läsa helt enkelt innantill här. Bengt Olof Johansson, född 59 i Mörarp, som ligger i Skåne. Han säger så här: konst handlar för mig om idén och idéns uttryck. I rådhuset är lagen så framträdande att dess innebörd har gått förlorad. Min tanke är att fokuseringen på askkoppen gör detta förlorande tydligt. Det var alltså Bengt Olof Johansson.